känns som att jag har kört Vasaloppet. Ja. Och det är efter 3 varv det. Det är en tung dag det här. 22 damer och 77 herrar som ska göra upp på den här banan. De kör kval och sen så kör de finaler. Det kommer bli superspännande. Det som är kul är att man kan verkligen ta sina cykelkunskaper och sätta dem på banan. Kan du cykla, kan du köra pump track. Väldigt tajt kamp mellan oss. 0,07 ryktas det om. Det är extremt roligt att tävla i Sveriges första pumptrack-tävling. Och eftersom att det är VM-kval så är det bara mycket roligare.